Version av en familjelåt. Home. I wanna go home. Here. I'm tired.
nästa scen tror jag. Vårens nästa scen. Det här är höstens förra scen. Tårens nästa scen. Det är så lätt att spela hårdrock så här tidigt på morgonen. Vi ska bara spela en låt till, sen får ni köpa skivor för det. Vad är det här då? I don't have a drink to talk. Ja, det är faktiskt två som är booked.
to do.